måste vara han. Jag måste ha tag i honom innan det är för sent. Det här är ditt fel, Nils Holgersson. Och du borde skämmas. Pysslingen har försvunnit för länge sedan. Vill du inte gå ut? Alla väntar på dig. Nils är en riktig rävsticka. Idag fångade han Mårten med ett rep. Vi borde ge honom en ordentlig läxa, tycker jag. Ja, vi kanske skulle rulla honom i dynstacken. Jag förstår vad de säger. De talar om mig. Synd att du inte har förstått det tidigare.